gång här om inte alla tecken slår fel. Och då vet jag att takt och ton anförs ifrån München av Arne Hegerfors, och vid sin sida har han väl Hans Virus, skulle jag tänka mig. Är Arne där? Jajamensan. Jag ser där. Välkommen i det gröna, höll jag på att säga. Ja, och det är grönt här också faktiskt. Det är mer vår än vinter, och den svenska flaggan rajar mest åtminstone inför den här matchen. Och du har ju många minnen själv, Lennart, ifrån matchen mellan Sverige och Kanada. Vilket minns du mest? Ja, det är klart att den där det var en söndagsmorgon där borta i Colorado. I Colorado Springs, ja. Jo, det är klart jag inte glömmer det. Men jag satt och sa för mig själv häromdagen, det är ganska märkligt vilket liv man har levt ändå. Om du visste hur många gånger jag har gått igenom en sån där turnering, jag vågar inte tänka på det. Du hade varit välkommen här nu också, inte minst Håkan Loop hade naturligtvis varit välkommen att vara på isen i den här matchen. Men han kanske kan glädjas åt att brorsan är med, Peter Loop hoppar in idag. Han har så små händer, Håkan, om du visste vilka små händer han har. Ja, de har handskar på sig, de blir de stora. Ja, det kan hända. Ja. Ja, varsågod, ta över. Det är alltså Håkan Loob, och det är Oskar Hedlund, och det är Göran Agdur, svensk mästare i minihockey, och det är Kjell Svensson, som många av oss minns från många ställen. Ska jag börja med dig, Kjell, du är veteran här. Vad tycker du? Ja, jag tycker väl i och för sig att det är nog rättvist resultat hittills. Sverige börjar kanske inte så bra, men har kommit, tycker jag, något bättre på slutet. Och men det är nog i och för sig, jag tycker det är rättvist att Kanada leder. Märker du skillnaden på engagemanget när man sitter så här lite, på lite distans, och att vara där nere? Märker du det på Arne till exempel, och Virus? Och på oss när vi sitter i ett rum här inlåsta och ser och kommenterar och lyssnar? Ja, framförallt märker jag ju på mig själv. Jag var ju verkligen het när jag spelade. Och ja, det var du. Och het när jag var ledare och coachade laget, så att sitter man så här på lite distans så är man väl så där måttligt intresserad. Till och med det, ja. Det är faktiskt så. Mm. Och man spårar lite önsketänkande och lite chauvinism i betraktelsesättet? Ja, det gör man. Och klart, man, jag har ju lite distans nu till ishockeyn, och det gör ju att jag är väl kanske lite kritisk. Mm. Tycker att det kanske inte är så där bra, men samtidigt vet jag ju att det är väldigt svårt när man är på plats och ska spela. Jag måste fråga dig om Pelle förstås. Ja, det är svårt att säga. Det är klart att hittills så är det ju 2-1, och hittills har han väl inte gjort några direkta fel. Så att det är väl godkänt hittills, tycker jag. Mm. Vi har mål i 3:e, 9:e och 16:e minuterna, det är så vi har gjort. Varför ska ni få se, i anknytning till våra lådor, det där med pengarna och lådorna och den där bilen som jag hoppas ska gå idag. Men vi återkommer till det. Nu skulle jag vilja ha en bild på Håkan som sitter med ryggen upp emot den stora salongen här, där folk så småningom ska inträda och vara med om valborgsmässofirande. Håkan, det var ju roligt att du ville vara med här. Du har en brorsa med på isen. Mm. Och själv sitter du och tänker, skulle jag misstänka, i dubbla banor. Du tänker split vision, för att tala ishockeyspråk. Du tänker lite på kanadensiska, va? Till exempel kanadensiska rinkar, kanadensiska motståndare, för du ska ju bli aktiv där så småningom. Ja, det är givetvis rätt så intressant att följa Kanadas lag lite grann. Ja. Men att när Sverige spelar så är det rätt så svårt att titta på annat än just Sverige. För att det är inte så länge som man var med och spela själv där i Tre Kronor. Tycker du nu att Tre Kronor har varit bäst i matchen hittills? Nej, det har de inte varit. Det har varit väldigt jämnt spelare. Men det som jag tycker är lite synd var att Kanada fick 2-1, för att ju längre man håller jämt mot Kanada, desto större chans har man liksom att... Ska man använda det där uttrycket lite synd? Ja, det var ju bara 3 sekunder kvar av utvisningen. Men det är klart att det var ju som med ryssarna på den gamla goda tiden. De gjorde ju mål när det var några sekunder kvar av utvisningen. Hur bär sig de kanadensiska backarna åt nu? Det är ju vana vid mindre rinkar, alltså, som väl alla människor vet. Och då backar hem för att försvara mjölkfållan på något vis, va? Ja. Om man säger att Sverige spelar mot Sovjet till exempel, så det är inte så lätt att komma in i deras zon. Men mot Kanada så är det betydligt lättare, för att de backar och vill hjälpa sin målvakt. Målvakten är ju, som Arne och Virus har sagt, ingen puckhållare, utan det är en puckmotare. Så han fångar ju inga puckar, utan släpper ut dem. Det blir mycket returer. Mm. Men i och med att deras backar tillbaka, så tar de ofta returerna. Det är väldigt svårt att komma in
och få avsluta en retur. Tror du att det är ett fattigare spel i Kanada? Ja, det beror på vad jag menade. Eller kanske rent av bättre? Nej, spelet är definitivt inte bättre. Det som saknas där borta, det tror jag är lirare. Det är ju mera liksom, ja, nästan en köttkvarn som maler bara. Det har ofta varit att de åker över rödlinjen och lyfter in pucken och ska forechecka. Och det syns ju här i matchen att de gångerna de lyfter in pucken och ligger på så att Sverige är väldigt svårt. In, och du ska ge dig in i köttkvarnen? Ja, ska försöka i alla fall. Ja. Se hur långt man räcker. Allt för pengar? Nej, inte det, utan det är mycket för att se ett nytt land och ny kultur och allting. Mm. Det är spännande. Man har aldrig varit på andra sidan Atlanten så. Klokt sagt, min vän. Mycket klokt. Och du då, lillgåse här, Oskar. Vad säger du? Tycker du att det är synd om Sverige? Ja, delvis. Fast jag tycker de slarvar för mycket i egen zon. Hur då menar du? Ja, när Kanada får sånt tryck på dem så tycker de backarna slarvar framför mål med markeringen. Och varför tror du att de slarvar? Det är möjligt att de är mycket stressade. Därigenom blir det misstag. Om du vore Ankan nu, vad skulle du göra då? Nej. Nej, det vet jag faktiskt inte. Skulle vi kanske försöka få en mer rörliga Sverige? Mm. Så kom vi till Göran innan du blev pianist så, och minispelare, så var du också lite ishockeyspelare. Ja, jag spelar riktigt ishockey i Segeltorp utanför Huddinge. Hur pass bra? Ja, och center, det ska inte jag bedöma, men jag lirade alltså. Sen, jag var den som, då skrek alltid åt mig spela pucken. Och uh-huh. Vad tycker du om det du har sett då? Ja, det är ju, det finns ju likheter med det lilla hockeyspelet här också, att Kanada, de har den här malen med den här köttkvarnen. De har ett aggressivt spel, men och ger inte så mycket utrymme åt svenskarna. Det är det där flipperspelet som vi talade om tidigare. Ja. Märker du det även i miniformatet? Ja, det finns ju spelare som spelar i miniformatet hårt och skjuter hårt med centern och mal ett mönster hela tiden. Ja, finns det något annat att göra? Ja visst, man kan spela passningsspel och försöka luckra upp det här, och det tror jag är utvecklingen i det spelet också, och också i riktig ishockey. Mm. Mm. Och så tillbaka hos Kjell igen här. Kjell, det förekommer ett uttryck i spelet ofta att hålla spelet uppe, som du vet. Mm. Ibland